1989 var året då Mr. Hammarby, Kenta Olsson, mannen som gjort flest matcher för klubben, tog över som tränare med målet att föra Bajen till Allsvenskan. Inför den sista omgången hade Vasalund den allsvenska platsen med en poängs försprång ner till Hammarby och sex måls bättre målskillnad. Men Vasalund missade chansen att avgöra själva och reste hem med en poäng från matchen mot Luleå så slutade 0-0. Och eftersom man då bara fick två poäng för seger så skulle det ju gå ändå. För med tre minuter kvar av Hammarbys bortamatch mot Karlstad ledde stockholmarna bara med 4-0. Hammarby var ju tvungna att vinna med hela 6-0 för att snuva Vasalund på den allsvenska platsen. Inte en chans, tänkte Vasalund som firade efter att slutsignalen gått i Luleå. Men Hammarby gjorde vad de kunde och efter att Leif Strand ökat på till 5-0 kom en sista möjlighet på hörna. Niklas Jönsson satte osannolika 6-0 och Vasalunds glädjetårar blev till tårar och Hammarby knep den allsvenska platsen med minsta möjliga marginal. Kan du sluta efter det här verkligen? Nej, nu blir det jäkligt svårt. Nu får jag ta mig och fundera igen. Jag har blivit avtackad och det så att man får lämna tillbaka blommorna i så fall. Trodde du på det här? Nej, aldrig. Ett år till. Inga förhoppningar alls. Vi åkte ner och skulle göra våran plikt och vinna bara. Och sen fick vi se långt direkt hem. Och så gick det vi. Det är så underbart. Det är otroligt det här. Alltså. Under alla dina hundratals matcher i Hammarby då, hur klassar du den här? Ja, det här är nummer ett alltså. Snälla, det här är, finns ingenting som står det här. Kasse, du måste fortsätta nu. Du måste fortsätta. Det gick ju sakta men säkert framåt va? Men det blev lite oroligt i mitten av andra halvlek när vi slutade göra mål. Men realistiskt så det var, ni hoppades mer på Luleå än på själva göra sex mål eller? Ja, det blev ju så, speciellt i mitten av andra halvlek kanske, när man då har 3-4 mål så börjar man snegla lite på tavlan, vilket man kanske inte har gjort innan, och lyssna lite på när spiken meddelade resultaten här uppe i Luleå. Då kändes det lite som att man hoppades att Luleå skulle ta ledningen i den matchen, för att det kändes ändå lite tufft att göra sex mål. Vi kom ju efter redan på vårkanten. Ja, vi hade en period i slutet på våren där vi var nere i en svacka, förlorade 4 matcher i rad. Men någonstans på träningslägret så lovade vi varandra inför hösten att göra en bra säsong. Och att vi skulle vara med på slutet, det hade vi inga förhoppningar om då. Men det här har vuxit fram successivt och vi har spelat en positiv fotboll hela tiden. Och vi har gjort mycket mål. Och någonstans känns det rättvist, även om jag känner en hel del för Vasalund idag. Vad har du för känslor i det här ögonblicket? Ja, för det första så vill jag lyfta på hatten för Hammarby och önska dem lycka till i Allsvenskan 1990. Och närmare så här kan man ju inte komma. De gjorde alltså 2 mål på övertid. Hur känns det för dig? Ja, det är klart att det inte känns så där väldigt upplyftande, men vi har ju lärt oss att så här fungerar idrotten och med knappare marginaler än så här kan man inte förlora som jag ser. Men vi skulle ha vunnit här uppe idag så hade den här diskussionen varit onödig och vi hade ju alldeles utmärkta tillfällen att avgöra här uppe. Vi missade dessutom en straffspark. Skulle ni ha kunnat gjort något annorlunda om Hammarbys mål hade kommit tidigare i Karlstad? Ja, överhuvudtaget så hade vi kunnat gjort lite annorlunda. Men det är klart att när det är 7 minuter kvar i Luleå och det står 0-3 på anslagstavlan så är ju liksom allting i våra händer. Sen förändras då hela situationen när vår match är slut och då kan vi inte påverka situationen.